Just wow. This food, I have no words. Det är en solig dag, alltså. Men hej allihopa och välkommen till en ny video på min kanal. Jag är i Atlanta och det här är mina sista dagar här, herregud. Sen flyttar vi. Det känns helt overkligt, det kommer vara extrema utmaningar och allting, men jag är redo för det. Så jag har liksom överfört depositionen och allt det där för New York-boendet, så nu kör vi. Det är många som frågar så här, varför flyttar du inte med din kille, hur kommer allt det där bli och så, och kort bara, han och jag firar 10 år nu i sommar, så vi har varit tillsammans väldigt länge och vi är vana med lång distans. Alltså, när jag bodde i Lissabon så flyttade han dit med mig, när jag bodde i Frankrike så flyttade han dit. Så vi, alltså, vi är jättevana att åka fram och tillbaka, och i nuläget, alltså, boendesituationen i New York är kaos och väldigt kostsamt och svårt att få bostad. Jag flyttar ju dit för att jag ska se hur det blir med jobb där. Jag har fått ett halvt erbjudande, så jag ska på ett möte där. Så jag försökte bara liksom hitta någonting snabbt men ändå tryggt och bra. Och att jag lyckas göra det på så kort tid, alltså helt sjukt. Han kommer förhoppningsvis inte allt för lång tid flytta upp med mig. Men nu kommer det bli så att han hälsar på mig och sådär. Fram och tillbaka. Men jag är bara så vi båda är så fokuserade på jobb och karriär och sånt där just nu. Och som sagt, vi är väldigt vana vid det. Vid våra situation. Det är liksom inget normalt förhållande, som många skulle nog inte klara att det är. Men för oss så har det fungerat. Så jag försöker bara ignorera folk som säger att relationer och förhållanden ska vara på ett sätt. Just för att det har funkat för oss. Och något som funkar för någon kanske inte funkar för någon annan, förstår ni. Det är väldigt olika, men så ser i alla fall situationen ut. Just nu så ska jag gå till matbutiken och handla lite mat och så. Alltså, ni såg vad jag åt till frukost. Eller frukost, jag åt det där vid typ 2-tiden. Jag sov jättelänge för jag var bara helt slut. Men alltså, deras mat, jag kommer sakna det så mycket. Men välkommen till en ny vlogg. Vacker dag. Ni ser himlen helt klarblå. Så vackert. Så skönt. Gud. Och så spelar de min favorit Amy Winehouse här också. Vad är oddsen? Min favoritsallad. Men det är inte rea på dem nu. Det slutade med att jag köpte 2 paket i alla fall, fast det inte var rea på, för de är så goda. Jag vill inte köpa något jag inte tycker om, som jag gjorde senast. Förut så försökte jag snåla och köpa liksom den billiga varianten och det smakade inte gott, alltså. Grekisk och sen 2 paket av de här. Får se om jag håller med det. Jag vill att det ska bli min sista gång jag går till matbutiken. Så jag vill handla allt jag behöver just nu. Jag börjar bli modigare nu och filma liksom, fast i folk här. För nu vet jag var allting ligger någonstans. Lite bönor. Jag gillar att ha det i salladen. Thank you.
Den här yoghurten har jag köpt hela tiden jag har varit här. Eller jag köpte en som var light och alltså, det var inte lika gott. Alltså det är en sak med mig, jag gillar inte light-produkter, alltså om det är så här fat-free eller sockerfri och sånt. Alltså jag gillar, det måste vara fett och sånt, det naturliga. Fast så smaken är dag och natt. Och sådana som man behöver som har fett, det är liksom naturliga, om ni förstår. De här är jättegoda, jag älskar dem. Det är så gott snacks med ost, russin och cashews. Jag har redan tagit en dock. Som ni ser. Jag har definitivt blivit modigare att filma utan så bland folk. Och sen så är det faktiskt mindre folk på just nu. Kanske är därför. Hej på er, det har gått några timmar, klockan är snart 11 på kvällen. Jag har just käkat sallad, jag åt en av de där färdigpacksen som jag köpte idag. Det är samma sås, nötter, frön och liksom det är så gott och crunchy. Men nu är jag mätt och belåten. När jag hoppar in i bilen, jag filmade såklart inte det, men det är folk som sover i bilar och sådär. Det är inte lätt att leva och få saker att gå ihop just nu med allting. Så man ska ändå vara tacksam för det lilla. För jag tänker så här, ena sekunden jag bara är helt galen som ska göra den här flytten själv och liksom utan sparpengar och så. Men å andra sidan alltså, jag måste testa. Jag måste gambla lite och se och liksom tro på mig själv ändå så... Jag kommer berätta mer när jag väl är där borta, men det är helt sjukt när jag tänker på det. Men jag försöker bara inte stressa och oroa mig. Vi tar det som det kommer. Så, men jag ska ändå försöka lägga ner jättemycket tid på mina sociala medier och bygga upp det och så. Speciellt här på YouTube. Jag lägger upp på TikTok då och då också. Men ja, jag ska bara ligga i sängen och slappa. Och ta det lugnt just nu. Så jag tror jag kommer fortsätta den här vloggen imorgon. För jag vloggar inte så mycket idag. Väldigt slapp då. Så godnatt på er. Så ses vi imorgon. Jag mår inte bra idag. Herregud. Hej på er. Så den här dagen började inte som planerat. Jag vaknade upp och kunde inte ens prata. Alltså min hals. Så jag gjorde te. Jag ätit soppa. Jag glömde att filma allt. För jag, alltså, jag kände mig också helt ofräsch. Jag skulle duscha och sånt. Jag har inte orkat göra någonting. Så... Ja, den här dagen kommer bara bestå av att ligga i sängen, kolla på fotboll och så bara vila upp. Eftersom att jag flyttar om några dagar så jag hoppas att det inte är något seriöst, att det är någonting litet bara. Fast det kommer upp gröna saker och halsen, jag bara, nej. Men min näsa är okej, det är bara halsen som känns svullen. För det gör inte ont när jag sväljer eller så. Så jag hoppas att det inte är någonting allvarligt. Jag känner mig inte mitt bästa. Så jag, det känns som att den här vloggen så har bara... helt kaos. Jag ser helt kaos ut, men jag orkar inte bry mig. Det är mycket som kommer att hända den här veckan. Stora saker. Det känns fortfarande helt sjukt att jag lyckas göra allt det här på en månad. Min kille sa också det. Han berättade för alla. De bara, hur kunde du göra allt det här på en månad? Så fixat bankkontot, amerikansk telefon, personnummer. Jag ska flytta till New York. Alltså, det är helt sjukt. Men vi lyckades hittills.
Och det har liksom gått ganska smooth. Det är det vi bara väntar på att något dåligt ska hända. Nej, det gör vi inte. Jag hoppas att det kommer fortsätta så här. Det känns ändå väldigt rätt med allting. Alltså, allting har känts så rätt. Och det kommer också... Vi får helt enkelt se. Men som sagt, igen, jag är så glad att jag har med mig er på den här resan. Så får vi se vart det tar oss. Men jag ska avsluta videon här, för alltså, hela dagen jag kommer bara ligga i sängen och slappa och vila, så ingenting att filma liksom. Men om ni har frågor som alltid, kommentera nere i kommentarsfältet, så svarar jag på dem i kommentarsfältet eller i nästa video. Men massa kärlek till er, så ses vi när jag mår lite bättre och så. Jag vet inte när det är, men om några dagar. Men hejdå!